Ja, målet mot Frankrike var kanske viktigare, men det här var snyggare i alla fall, va? Tyckte du det? Nej, men det var en bra träff. Bra träff och skönt att få komma med i målprotokollen. När man hade gjort 7 i alla fall så kände man väl att det vore konstigt om jag inte kom med när vi gör en eventuell 8:e då. Så det var bra. Vad jobbigt bara att spela fram berg hela tiden till de andra. Ja, precis. Han tackar mig aldrig heller. Så. Men det är så det är med sådana. Hur många ass fick du då? Det är 3. Jag vet inte, vad tycker du? Ja, men jag tror nog att du var inblandad. Straffen och så de 2 i första och så målet. Så det var bra. 4 pinnar. Men 3 pinnar med laget och ser bra ut i gruppen. Och imorgon så flyger vi till Holland och förbereder oss för match. Vad tror du de tänker i Holland? Ja, att de ska göra mycket mål mot Vitryssland antagligen. Det är väl där de tänker. Dick Advokat fick ju faktiskt frågan här i veckan när det snackades målskillnad och tänk om Sverige vinner med 8-0 mot Luxemburg. Han avfärdade det som en korkad fråga. Ja, men han sa ju mer att det är en dum fråga liksom, för matchen hade ju inte spelats än och det var ju konstigt att prata i teorin liksom. Det är bättre att prata om Sverige-Holland när alla förutsättningar är klara liksom. Så det var väl rätt. Nej, skönt, du kan ju holländska. Men vad tror du att det betyder för er som lag att gå med den här segern i ryggen till Amsterdam och den matchen? Nej, det var jätteskönt såklart. Det är mer att vi fick andas här nu. Det här var en match vi skulle vinna. Och så att vi gör det med 8-0 liksom. Det är superbra för självförtroendet. Men som sagt, ny match på tisdag. Nya förutsättningar, så det blir spännande. Och få uppleva det här publikrekordet på Friends och Sveriges största kvalseger för ett landslag genom tiderna. Vad tänker du kring det? Nej, det är kul att få vara med om det. Absolut. Så nej, jag tycker det är fantastiskt fortfarande att vi... Att det är fullsatt mot Luxemburg. Så. Ni bjuder tillbaka ganska bra också. Ja, det gjorde vi idag. Så det är vi glada för. Det är bra. Jum.